Jag är Ellen Sjöberg och detta är min YouTube-kanal. Baby, you, out kind of me. I den här videon tänkte jag visa er gamla minnen från min barndom. För något år sedan så rensade vi våra, där vi har våra grejer sen vi var barn, alltså spel, saker vi gjort i skolan, skolkataloger och allt möjligt. Och vi lade i en låda. Så här är en låda som är så tung. Men jag har i alla fall en låda här fylld med grejer. Och jag tänkte visa det bästa för er. Hoppas ni kommer tycka om den här videon. Det som ligger överst i lådan är en liten plansch. Där det står veckans vän. Jag kan berätta lite backstory av den här. För det har en väldigt... Alltså det är backstory bakom den här. Den läraren jag hade när jag gick i tvåan, tror jag det var. Hon hade så, vi hade ett gossedjur. En späckhuggare tror jag det var. Och den späckhuggaren, när vi hade typ fruktstund eller någonting. Så var det så att hon tog den här späckhuggaren. Och gick ut där vi hade våra jackor och väskor. Och la in den här späckhuggaren i en av... mina klasskompisars väskor, eller min väska säger jag då. Och den som fick denna späckhuggaren skulle inte säga till någon. Man fick liksom inte veta att någon hade den här späckhuggaren, eller kosedjuret. Och sen så skulle man gissa vem som hade den. Och sen så skulle då sina klasskompisar beskriva. Man fick ett sånt här litet hjärta som är här. Man fick varsitt sånt hjärta och så skulle man skriva någonting om den här personen man tycker den är eller någonting den är bra på eller bara alltså en komplimang helt enkelt. Och skulle man själv då skriva, eller nu ser jag ju att det inte är jag som har skrivit detta utan det måste vara min fröken som gjorde det. Men och så skulle man skriva någonting man tycker om och någonting man är bra på. Så jag sa ju då innan vad jag skrev. Sen kan jag ta några klasskompisars kommentarer. Ellen, du är bra på att baka. Du är bra på att dansa. Du är bra på att spela blockflöjt. Här har vi mitt första gosedjur. Som jag någonsin har haft. Det är en katt. Ja. Här har vi en perm. När jag gick i mellanstadiet så var det så att man fick en perm. Och i den här permen skulle man fylla med allt papper man gjorde i alla ämnena. Och sen så la man i, när man var klar så la man det i denna permen. Så detta är då allt papper som jag har gjort i sexan. Och övrigt har jag lite nutidsorientering. Det var någonting vi gjorde, för vi kollade på Lilla Aktuellt och sen gjorde vi nutidsorienteringen. Här har jag några staplar jag fyller i hur många rätt jag fick, tror jag, på nutidsorienteringen. Så vi kan ju gå vidare till svenska. Min filmrecension av Trevligt folk. Filmen handlade om att några från Somalia aldrig hade stått på ett par skridskor. Det skulle på 6 månader kunna vara med på bandy-VM. Nu tycker jag vi går över till engelska. Grace looked through her father's telescope and she saw 9 men. They were screaming for help. Okej, jag tycker att vi nu avslutar med matte. Maja ser en annan mur. Eleverna mäter hur lång den är. Jag var inte så mycket på matte. Jag skulle vilja gå igenom hela den med er, men jag kan ju tyvärr inte gå igenom en hel perm. Här hittade jag en av mina gamla skrivböcker. På första sidan står det zombiedagbok. Och ni ser ju här vad det står, jag vet inte vad det är. Tycker jag att det är en dagbok till zombiesen. Jag skriver tisdag, Erik Sade, hjärta. Här har jag en sida där det står One Direction är mina idoler. Två är söta. Plats 3. D plus R, I love you. Torsdag. Tan killar för stora, men sota.
Nej, jag kan inte läsa. Ni får försöka läsa själva, för jag kan inte läsa själv. Jag själv, cool, söt, hårfärg blont, ögonfärg blå, E plus N. Vad står det för? Mikael, söt, tycker inte döra jag i. Får många frågor varje dag. Okej, jag vet inte vem Mikael är, men okej. Okej, det här är en sida som jag tyvärr inte kan visa er allt. Här skriver One Direction, Harry, One Direction, Louis. Så jag gissar att jag då gillade Harry och Louis under det moment mest i One Direction. Om jag får mig rätt så var det så att jag först gillade Harry och sen så gillade jag Liam. Jag vet inte att jag personligen har gillat Louis mest, men alltså det står inte heller Louis som han stavar, så alltså jag vet inte vad det står, men det är ju mest lik Louis namn av alla namn. Det var allt som fanns i denna boken. Jag gick inte igenom alla sidor, men alltså det är ju en tjock bok, fast det var inte så många sidor jag hade skrivit någonting på. Jag trodde det skulle vara mer, så jag blev lite besviken. Jag minns väldigt väl att jag skrev mycket i såna här skrivböcker, och här, så här har jag ju några böcker. Det var en blå här, som jag minns att den här ritade jag mycket i, om det är rätt, om jag för mig rätt, så är den här som jag verkligen... Jag har skrivit min måndag, någon vecka, något år, jag vet inte. Måndag, matte, 2 gånger rast, slöjd, fotboll, dans. Tisdag, matte, 2 gånger rast, gympa, KGF och onsdag. Och den här kommer jag ihåg. Jag ritade mycket henne. Crimsa rock. Yeah, yeah, yeah. I'm cool. Här har jag skrivit USA. Jag har varit Los Angeles, Grand Canyon och Las Vegas. Och det var första gången jag var i USA. Men gud. Här är några videos jag kan göra. After school routine, en haul, spela, Bath and Body Works produkter, jubla med en hand rundat. Och här har jag hittat, här har jag skrivit en sångtext. Himlen är blå. Jag vaknar upp en härlig dag. Jag blir glad att se solen. Himlen är blå. Himlen är så jätteblå. Jag tror på det. Okej, det var allt i denna boken som var intressant. Så det är denna boken som jag ritade i jättemycket. Jag trodde att det var en andra boken, men jag hade tydligen fel. Här har jag skrivit lite konstiga saker som jag inte behöver gå igenom riktigt. Inte nog med att min kamera blinkar rött och har slut på batteri. Det har även min lampa, så att den la av nu, och så att jag måste använda taklamporna. Men jag tänker att jag avslutar för idag och fortsätter och spela in senare. För att det blir bättre om, alltså det här ljuset är ju extremt gult, som det är, och jag kan inte fortsätta. Nu är jag tillbaka och jag har en laddad kamera och en laddad lampa, så jag hoppas inget går fel nu. Så jag tänker att jag fortsätter lite till i den här boken. Okej, så nu har jag hittat några ritningar jag har målat som är lite intressanta. Så jag har ritat en klänning till någon Kiena Pop, eller ja, det är Kiena Pops nattklinne. Det heter nattlinne, men nattklinne. Och sen Kiena Pops pyjamas. Väldigt speciella kläder. Kiena Pops tofflor. Varför den ena jätteliten och den andra mycket längre? Så här har vi då Kiena Pop. Lara Pop. Kiena Pops lilla syster. Inte smink. Cool Kiena Pops stora syster. Nej men gud, den här är ju ännu läskigare. Vad är det? Vad har jag fantasi? Lilla Kiena Pops lilla syster. Hon har alltså 2 lilla syskon och en stor syster. Oli, Kienas pojkvän. Finkläder, Kiena Pop. Jag hittar med om Kiena Pop. You is my awful, it's me. Kiena Pop fans, inte rik, men gud. Vad jag kritiserar, herregud, så där gör man egentligen inte. Det vet jag som tur är nu. Sicka, Kiena Pops husdjur. Kiena Pops säng. Ryggstör. Mm-hmm.
intressant. En väldigt fin säng, typ. Kena Pops soffa. Jag vet inte. Jag fattar inte hur den är riktigt. Här har vi Kena Pops hus. Men gud. Jag har skrivit något med kompisar på nätet. Det här vill jag läsa. Jag älskade kompisar på nätet när jag var liten. Alltså jag var besatt. Verkligen. Kompisar på nätet är min favoritserie. Den handlar om kompisarna Ali, Emma och Jackie. Som bor i tre olika länder. Ali bor i Australien. Emma bor i Tyskland. Och Jackie bor i Singapore. Här har vi lite berättelse om Kena Pop. Kena är 15 år. Hon är från England. Hon kan några ord på svenska. Hon blev artist när hon var 7 år. Hennes mamma är från England och hennes pappa är från Sverige. Hon är känd över hela världen. Nu är hon på en världsturné som heter Popslu. Jag är inte så säker på att det är ett ord. Hennes turnébuss är 53 meter lång och 10 meter bred. Den heter Kena Pop. Hon bor i London. Hennes favoritartist heter Big Bang. Hennes favoritfärg är blå. Hennes pojkvän heter Oli. Hon har en stor syster som är 19 år och heter Coolie. En lilla syster som är 8 år som heter Lara. Och en lilla syster som är 1 år och heter Lilla. Hon har träffat One Direction 10 gånger. Hennes stil är cool. Där har ni backstory om Kena Pop. Kena Pop när hon vaknar. Oj! Ser ut som hon har fått en elchock på riktigt. Kena Pop på fest. Festligt. Movistar Planet. Okej. Okay. Resan till Gugek. Nej, vad är det här? Åh, oh, det har ritat min hand. Jag tror den är lite större nu. Okej, okay, så nu tänker jag att jag är klar med böckerna. Ännu ett tekniskt problem. Nu var mitt simkort också slut. Jag förde inte över till min dator innan när jag med de andra klippen. Så min kameras simkort dog. Och jag har ju till simkort. Men tyvärr så är det inte här. Så nu tänkte jag att jag skulle kolla i gamla skolkataloger. Så på bilder på när jag gått i skolan. Här har jag då det första katalogen någonsin. Alltså min första årskurs i skolan. Den har jag faktiskt kvar. Och den är kladdad på. Alltså att jag var 6 år när jag fick den här. Så är den väldigt kladdig. Nu hittar jag min klass. Och alltså jag kommer verkligen ihåg. Vi var 12 stycken när vi började. Det var då dessa som jag gick med. Från förskoleklass till sexan. Så det var ganska många år. Men jag gick inte högstadie med dem. Då vi var tvungna att byta skola. Men jag kommer verkligen ihåg vår fröken. Jag älskade hon. Så 2010-2011 har jag inte här tyvärr. Så nu går jag då i tvåan. Ja, här är min klass igen. Den här fröken som jag hade som la späckhuggaren i väskan. Alltså gud. Åh, vad jag var söt. Här har jag då 2013-2014. Och den när jag gick i trean var också borta då. Så nu går jag ändå i fyran. Här har jag då min klass i fyran. Men gud, vad har jag på mig? Hur ser jag ut? Jag vet att en klassfoto var så hemsk. Här har vi 2014-2015. Här går jag i femman, så det var ett år senare. Och alltså, nej, det var då jag hade min slinga period. Jag hade då en sån här bit hår kanske. Lite tunnare. Typ så. Med brunt, jättebrunt hår. Resten var blont. 2015-2016 går jag i. Oj, det är sexan. Min sista år. Gud, det vill jag se alltså ut. Jag kommer verkligen inte ihåg. Jag var faktiskt fin där. Det var ju ett bra jobb. Här har jag då tyvärr bara två från min... Från när jag gick på högstadiet. Så är 2016-2017. Då går jag ettan. Nej, vänta, nej. Sjuan måste jag gå då. Oh my god. Alltså jag tycker jag ser ut lite som en fjortis. Men mitt hår var väldigt fint. Den här klassen har man också lämnat nu. Alltså det är så många man bara... För mig...
Alltså det är många här som inte gick med oss när vi slutade. Och nu bara kommer man ihåg. Och sen ser man hur de ser ut i början och när de slutar. Här är 2017 till 2018. Så att jag har... Detta var ju när jag gick i nian då. Så det är 8 jag inte har. Okay. Nej, detta var när jag gick i 8. Så jag har tyvärr inte när jag gick i nian. Ja, den här bilden gillar inte jag. Jag tycker att jag ser så himla bredaxlad ut. Och sticker ut alldeles för mycket. Och de här byxorna jag på mig, de passar inte. Men jag kommer ihåg att de var för stora. Jag var minst det. Och så är jag på mig mina Max och Martina och bara, Nej. Jag är extremt glad att det inte är min sista på den skolan. Jag tänkte att jag skulle avsluta här då den här videon blir extremt lång. Då jag fyllt ett helt simkort. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att klicka på prenumerera-knappen. Och glöm inte att klicka på klockan som är bredvid prenumerera-knappen. Så du får en notis varje gång jag släpper en ny video. Och det skulle göra mig jätteglad. Och jag hoppas verkligen ni kommer att kolla på min nästa video. Hej då! Oh my lord, I need you by my side. There must be something in the water. 'Cause every day it's getting colder.